Ja, när vi fick veta att vi var nominerade för ungefär ett år sedan så blev vi jätteglada. Det var ju spännande eftersom det var någonting nytt inom kommunen. Vi visste inte riktigt vad som kommer hända efter att vi har fått reda på det här. Så det skapade ju mycket snack i arbetsgruppen och mycket positiv energi. Och något spännande, någonting nytt. Jag tror att vi blev nominerade eftersom vi på enheten för arbetsrehabilitering ständigt försöker förbättra insatsen och utveckla det som vi gör för att det ska bli bättre för våra deltagare. Och vi har också en lyhörd chef som varje gärna tar emot idéer och förslag och förverkliga dem. Så att vi känner att vi har en bra dynamik för att kunna hitta på nya spännande saker. När jag förstod att vi hade tagit hem utmärkelsen så var det ju, man blev förvånad, för det var många andra som var väldigt duktiga där också. Så det var inte förväntat egentligen, men det är jättekul, en glädjerusning i kroppen, och så fick vi ta emot priset och allt det där. Och det också ledde till mycket positiv energi i arbetsgruppen och glädje och någonting att prata om länge framöver, så det var ju stärkande. Ja, vi ska faktiskt använda dem nu i december. Vi ska åka på en eco-retreat några dagar med arbetsgruppen och ha lite teambildning. Och också för att vi i arbetsgruppen är lite separerade, så det är väldigt bra för oss att få den här tiden, så det är väldigt tacksamt. Jag tycker det är väldigt viktigt att man nominerar. Det finns otroligt mycket bra inom Södertälje kommun som inte alltid syns, och det är viktigt att vi visar vad som finns och vi lyfter upp varandra och visar. Vi själv kände att det var väldigt uppskattat att bli uppmärksammat på det här sättet, och det vill man vara gärna att andra också ska få uppleva, så det är väldigt bra tycker jag att man nominerar. Vi är Social- och omsorgskontoret.